ikväll tänkte jag att vi ska ta och jobba lite grann med en gammal skänklåt ifrån Hedemora, södra Dalarna. Den går i D-moll, David-moll, och den går bara på A och E-strängen. Vilket betyder att man kan spela den på G och D-strängen. Det är samma toner men nya fingrar. Men jag tar den en gång så du kan avgöra om det är någonting att ha. Så där. Och i mörka oktaven så börjar man på tonen A. Och så vidare, men det får du lista ut själv. Men den här låten blir väldigt fin. En spelar i ljusa, en spelar i mörka och en spelar en stämma i mitten. Men det får vi ta längre fram. Låten går ju sakta, men jag tar den sakta ändå och så försöker jag låta bli drillar och sånt här som bara händer. Utan att jag tänker på det. Thank you.
drillar och sånt och så, ibland gör jag uppåt drill, alltså till närmaste ton uppåt i skalan, och ibland gör jag neråt drill, närmaste ton neråt i skalan, alltså uppåt drill från tonen F då, F, G, F, neråt till drill, F, E, F. Jag vet inte hur jag ska visa det. Tonen sis med neråt drill eller med uppåt drill. Uppåt drill, sis, D, sis. Neråt drill, sis, B, sis. Det är sånt som man kan experimentera med lite grann. Men jag tror att du har tillräckligt med verktyg, heter det väl inte. Det är ju sånt som min mormor höll på med. Verktyg. Jag spelar den en gång. Hur ska jag spela då? Mörkt, ljust, mörkt. Ja. Ingen stämma. Nej, det tar vi vid ett annat tillfälle. Ja, nu kommer jag på. Jag lägger in ett extra stamp på vissa ställen. Alltså vid frasslut och frasbörjan och reprisslut och reprisbörjan. Alltså och så vidare. Och du såg att det hamnade på vänster fot ena gången och på höger fot andra gången. Jag räknar inte takt, jag räknar inte 1, 2, 3, 4, utan jag lyssnar efter fraserna och där ska det in ett extra stamp. Sådana där ställen där det känns som att det ska in ett extra stamp. Men nu spelar jag kvällens andra version då, så att säga. Thank you.
Ja, men då så. Då har du en ny låt att leka med. Vi säger väl tack för idag då. Och vi ses när vi råkas. Hej då!